Vi hälsar välkomna till presskonferensen efter matchen Linköping-Leksand och vi inleder med gästande lags tränare Björn Hellqvist. Hur upplever du den här matchen? Jag går väl av den med en lite kluven känsla tycker jag. Jag tycker vi gör en bra match. Man speglar i offensiven, skapar mycket chanser och så har lite svårt att få ta betalt för i början. Men, så jag tycker att de målen vi släpper in är Linköping har gjort ett jättebra jobb med att scouta oss, men de känns ju jättebilliga, vissa av dem. Så det borde vi ha kunnat ta bort några av dem bara. Sen gör vi en jättefin push i sista perioden och det är nära, men vi sitter också och har satt oss själva i sits. När vi har släppt fyra som kräver att vi vinner borta på, så behöver vi ha fem och det händer inte så här jävla ofta. Så. Nej, men man är väl i kluven. Jag tycker att det är en bra hockeymatch. Om någon ska vinna och Linköping vann. Så att de är väl glada och jag är ledsen. Tack för den sammanfattningen, Björn. Vi bollar vidare ordet till Linköpings chef Jakobs. Hur upplever du den här fighten? Jag tycker första perioden är ganska jämn. Jag tycker att Leksand kommer ut och har ett par bra målchanser och kanske tar kommando. Sen jobbar vi oss in lite. Sen tycker jag andra perioden så dels gör vi lite mål och får lite utdelning, men framförallt så får vi lite långa anfall och vi får lite momentum och trycker ner dem lite. Och vi får väldigt mycket betalt för det och leder med 4-0. Sen tycker jag att sen tar vi lite dumma beslut. Vi tar två utvisningar samtidigt som är onödigt och det sätter oss lite i lite på hällarna. De gör mål till slut i 5-3 och tycker att vi tar med oss det lite in i tredje och kanske lite där vi är just nu och har varit senaste veckan här, att vi blir lite passiva där och då och tar med oss det lite för mycket in i tredje. Sen är det starkt att vi hanterar det och reder ut det. Jag tycker att det är kanske det absolut bästa med sådana här matcher, att vi verkligen får betalt, att vi lyckas ta 3 poäng. Så vi har några backar och några forward som jag tycker visar vägen idag. Jag tycker att det är några John Nyberg, Jonas Junland som spelar över 25 minuter idag ihop med Arvid Kostmar och Vilmos Gallo som jag tycker är på tårna över 60 minuter. Och det gör skillnad. Jag tycker att de gör skillnad för oss med deras framåtlutade jobb idag.